Välkommen till lördagsintervju med Sveb TV. Jag heter Mikael Wilgert. Det finns några finansfamiljer som är särskilt omtalade. Och en som har kommit upp i våra program lite då och då, det är familjen Rockefeller. Det blev världens rikaste familj genom sina oljeföretag på sin tid. Och vi frågar oss i detta program varför den här familjen bestämde sig för att satsa på klimatfrågan. Och hur de arbetade för att förankra klimatoron politiskt. Vi kommer också beröra hur de har jobbat för att skapa oro inom andra områden. Och här i studion har jag med mig Jakob Nordangård som är doktor i teknik och vetenskapsstudier. Välkommen. Tackar. Jakob har skrivit en väldigt spännande bok, Rockefeller, en klimatsmart historia. Ja, jag började med en doktorsavhandling där jag beskrev klimatfrågans framväxt. För att jag var tvungen att ta reda på, eller jag kände det, det var ingen som hade någon egentligen kunskap om varför är det klimatet så viktigt. För det var ju viktigt för mitt arbete då att sätta mig in i det. Mm. Och i det arbetet så upptäckte jag att för det första det var ingen, knappt någon som visste någonting om det. Men när jag väl satte mig in i det så var ett av de första namnen som dök upp Rockefeller Brothers Fund. Mm. Jag fick en av min kollega som satt i rummet jämte mig, så fick jag en artikel när jag frågade om historiken och han hade den. Och så läste jag den och det här handlade om hur egentligen IPCC grundades. Ett antal konferenser som var innan IPCCs etablering. Och IPCC, det är ju den organisation inom FN, FNs klimatpanel. Just det, som är oerhört central i att ta fram underlaget för det vetenskapliga underlaget som politikerna använder sig av. För att legitimera klimatpolitiska åtgärder förstås. Men det var i alla fall, jag blev väldigt överraskad. Varför var Rockefeller, Brothers Fund, med i klimatarbete? Varför var de engagerade i det här? Och jag skrev sen ett arbetsnotat om det här. Och sen hamnade det här i min avhandling som ett kapitel. Och det var slående. Jag gick igenom hela historiken. Det var historiken från IPCCs grundande. Till IPCCs grundande, så att säga, från 50-talet och framåt. Och när jag tittade då på vilka som är finansierat så var det väldigt stora stiftelser inblandat. Rockefeller Brothers Fund var en av dem. Vi hittade Ford Foundation. Vi hittade ett par stiftelser också som var kopplade till General Motors, Ford. Den typen av aktörer. Och det här var ju väldigt överraskande. Det var inte riktigt den bilden som jag hade fått. För att jag själv så kom jag lite från miljörörelsen innan. Vilka hade du väntat det skulle ligga bakom IPCC och hela den här klimatalarmen? Jag tror inte jag hade väntat med någonting egentligen. Jag visste inte. Inte oljebolagen? Nej, det hade jag inte. För att den bilden man gav var ju att oljeindustrin är alltid de onda. Mm. Det är de som finansierar de här hemska människorna som vill ha kvar vårt tillväxtsamhälle, som smutsar ner naturen och allt det där. Det är ju liksom den bilden som har varit gällande. Men så var det själva verket så att Rockefeller och Ford Foundation och andra låg bakom grundandet av FNs klimatpanel? Ja, de hade influerat inriktningen på det. De hade påverkat hela beslutsprocessen som ledde fram till det. Ja. Väldigt tydligt. Vart väldigt engagerade i det. Det stämmer ju med att Lars Bern har ju här talat om att Rockefellers handgångne man Morris Strong har varit ledande i bland annat miljökonferensen i Stockholm och i andra sådana konferenser. Så det här var... Var det ett tema, så att säga? Det var ett tema. När jag varit med i avhandlingen så gav vi ut en bok tillsammans med Sven-Olof Karlsson och Marian Radetzky som heter Domedagsklockan. Mm. Där fortsatte jag och tog fram det här och skrevs om lite mer populärvetenskapligt då, det här kapitlet om klimatet. Och därifrån sen så ville jag
en gång för alla ta reda på vad det var som gjorde att Rockefellers hade de här intressena. Vad var det egentligen de ville åstadkomma? Varför? Det här är ju de som grundade Standard Oil. Det är ju, ja, och de ligger bakom Exxon. Det var, alltså Exxon var egentligen moderföretaget i Standard-koncernen som bytte namn till Exxon sen. Så det har ju varit en väldigt, så här, det är deras lilla baby, va? Som de senare attackerade själva för att de inte tog klimathotet på allvar. Mm. Och hela det här det är en sån absurd twist på det. Mm. Och det gjorde att jag ville ta reda på varför, vad var det, vad var grunden, vad var det de själva egentligen? Vad var deras utgångspunkt? Hur började det? Så det jag började egentligen med när jag skulle göra research i den här boken, det var att jag laddade ner årsredovisningar från Rockefeller Brothers Fund från 40-talet och framför egentligen när de grundades. För att, det bästa med Rockefellers är att de är så otroligt noggranna. De har ett fantastiskt arkiv och de bokför precis allting de har gjort. Mm. Väldigt noggrant. Men jag laddade ner de här årsredovisningarna för Rockefeller Brothers Fund och också för den större stiftelsen som heter Rockefeller Foundation. Och där gick jag igenom och kollade då vad är det de har finansierat i klimatfrågan. Och där det också då, man skrev också väldigt tydligt vad är det vi avser med det här. Vad är det vi vill åstadkomma med det. Vad var det då? Men någonting som jag tror är ganska okänt för många, det är att Rockefellers var väldigt engagerade i miljön. Väldigt tidigt. Det grundläggs redan. De är ju engagerade i att finansiera utbyggnad av nationalparker och annat i USA. De är med i den rörelsen som kommer i slutet av 1800-talet. Men sen förs det här över till efter andra världskriget till födelsen av den moderna klimatdiskursen. Och Rockefeller som är finansierare det här. Och det är väl lite överraskande. Då, för då lever de fortfarande på oljan i väldigt hög utsträckning. Ja, men det gör de. De har en väldigt stort inflytande över oljeindustrin. Och det har man genom att man kontrollerar en bank som heter Chase Manhattan. Där egentligen deras oljebolag har sina konton. Och där sitter David Rockefeller. Han blir ordförande för Chase Manhattan sen. Men engageras väldigt tidigt där. Och det är känt som familjens bank. Oljebanken. Så de har en väldigt dubbel... Det blir väldigt schizofrent. Va? För att å ena sidan här så engagerar de sig väldigt mycket i de här frågorna. Men det man speciellt engagerar sig i det är överbefolkningsrädslan. Och mycket kommer där ur just Conservation Foundation och vi har i Storbritannien även människor som Huxleys bland annat som pratar om de här sakerna. Och som det är väldigt ganska täta band mellan den här brittiska och amerikanska eliten. Och Rockefellers ingår i den här. Överbefolkning blir en väldigt, väldigt stor fråga. Och det här är efter kriget framförallt? Eller när tar det fart så att säga, den här rädslan för överbefolkning? Ja, 1948 bildas Conservation Foundation. Och det här startade här på 50-talet och sen... Speciellt under 60-talet så jag säger att det blir väldigt mycket fokus på överbefolkningen. Då har vi de här bilderna som kom i propagandan med den här afrikanska kvinnan med en jättestor mage som är som jordglob. Mycket av den uppfattningen. Och det blir många då som var med på den tiden som minns det, liksom den här rädslan då, över att vi är för många, vi förbrukar för mycket. För det är den såg man det framförallt som ett hot ifrån den tredje världen så att säga? Att, ja, att det är där som överbefolkningen... Ja, tredje världen. För det engagerar man sig i. Så här kommer in... Filantropin går in på ett sätt och pekar på de här problemen. Och sätter in olika insatser i tredje världen.
Man startar också den gröna revolutionen. Och det är Rockefeller Foundation som är egentligen ursprunget till det. Man satsar väldigt mycket på den gröna revolutionen. Vad är det för någonting? Det handlar ju egentligen att man moderniserar det jordbruket. Det är effektivare jordbruk. Med, ja, men det är allt vad det innebär med kemikalier, dieseltraktorer, allt där. Egentligen sådana saker som Rockefeller kan bistå med genom och sina investeringar av de här företagen. Så de löser ett problem genom den gröna revolutionen. Då effektiviserar man och höjer skördarna och annat. Och det här har varit genomgående, att man har egentligen varnat för olika former av kriser och sen kommit med en ekonomisk lösning på det. Mm. Där man, och det är lite av den strategin hela tiden, där man, för som en investerare då, det är bra att hålla koll på vad är trenden, vad är det man ska lägga sina pengar, vilken korg, vad är det kommer växa. Och genom att de då tidigt har varnat för det, de har satt agendan för vad som är problemen, så har de också kunnat utveckla den lösningen som ger dem ett försprång. Och då pratar vi om, när vi pratar definierar problemen, du nämnde överbefolkningen, ja, miljöhot, mm, och även då energifrågan. Ja. Var det andra saker också? Men det man pratar om annars vad gäller hot, det är ju egentligen terrorbalansen efter andra världskriget. Atombombshotet. Va? Det är ju egentligen den stora grejen som lamslår de flesta. Rädslan för kriget, att det ska inträffa. Var de engagerade i det också? Det var de. På vilket sätt? De var ju engagerade i och med att man kan komma till FN. FN då som bildas för att hantera, vi ska undvika att få ett till storkrig. Inte igen. Och då handlade det väldigt mycket om just atomvapen, kontrollen, säkerhetsrådet och allting. Och Rockefeller är oerhört engagerade i uppbyggnaden av FN. De har haft det handlar om internationalism. De har varit väldigt engagerade i den frågan. Mm. Och de är med och i förberedelserna för Nationernas förbund. Ja, det var föregångaren till FN. Ja, just det. Ja. Så där börjar ju då deras, redan innan också då med Standard Oil, för det är ett av de första globala företagen. Det är ju förgrunden till de stora företag vi har idag som opererar över nationsgränserna. Det är en stor anledning till deras internationella engagemang. De vill ha en global ekonomi. Det tjänar de på. De vill inte ha nationella barriärer. Så därför så har de satsat väldigt mycket på den internationalismen. Det börjar med Nationernas förbund. Sen misslyckas Nationernas förbund. USA går inte med. Och sen har vi de händelserna under 30-talet förstås. Men redan innan Nationernas förbund egentligen upplöses, så börjar man arbeta med ett nytt projekt. Det är Förenta Nationerna. Det här sker 1939. Och det är en studiegrupp på någonting som heter Council on Foreign Relations som ligger bakom det här. Council on Foreign Relations är en organisation som är väldigt tätt sammanbunden med Rockefeller-familjen och andra starka finansiella intressen i USA. Men speciellt Rockefellers dyker upp efter innan andra världskriget, ska man säga, och tar över allt med där. Och Council on Foreign Relations, som jobbar med utrikespolitiska frågor, tillsätter en studiegrupp som handlar om att skapa en ny organisation för världen. Ja, och Council of Foreign Relations, det är inte en myndighet eller så, utan det är ett privat initiativ, så att säga, som Rockefeller ligger bakom. De har inte
Det var flera olika finansintressen som var med och grundade organisationen, men Rockefellers tog över väldigt mycket. Speciellt efter andra världskriget. Då fick de en ledande position där. David Rockefeller blev sedan ordförande där. En av många positioner han har haft. Och mer kan man ju säga då om det här med FN. Det är att den här studiegruppen då utarbetade förslag till det här som sedan samlade olika nationer kring att förhandla fram vad FN skulle bli. Rockefellers var otroligt central i det här. Och när FN sen blev en realitet så diskuterade man var FN skulle ha sitt huvudkvarter. Och det var inte självklart då, men Rockefellers var inblandad i det. Först föreslog de helt enkelt att de kunde flytta ut, eller Förenta Nationerna kunde vara ute i på Quantico där Rockefellers har sitt, man säger, familjestate. Där bodde flera av Rockefeller-klanen i pampiga hus. Och fräckt så sa de, ni kan flytta hit. Och det här ligger lite utanför. Ja, det ligger några mil norr om vid Hudsonfloden. Men det köptes inte. De ville väl att det skulle vara nära. Det skulle ligga i stan. Och då bestämmer sig John D. Rockefeller Jr., sonen till den legendariska John D., att jag köper en bit mark. För att det var ett område i New York som var lite öde. Det var lite små industri eller någonting på det här. Han köpte det. Och sen skänkte han det till FN. Och det var en affär som gick väldigt, väldigt snabbt för att de hade väldigt goda kontakter med New Yorks stad och själva staten. Mm. Och sen när man byggde FN skrapan så var det Rockefellers egen chefsarkitekt Wallace Harrison som var chef för själva det här projektet. Och sen tog de in ett gäng modernistiska arkitekter i en grupp. Så de hade väldigt, väldigt stort inflytande över det här. Och det här ligger ju också, själva FN-komplexet ligger ju inte långt ifrån Rockefeller Center. Och flera av de här Rockefeller-institutionerna. Så det här blev lite, man kan se det lite som att de ville förlägga huvudstaden i världen där de bodde. Mm. Och det lyckades de ju med, får man väl säga. Det gjorde de. Och det är väl mycket med den makten oljan har gett och de förtjänsterna. För vid det här tillfället, då var Rockefeller världens sannolikt mest förmögna familj. Ja, det får man säga. Ja. Mm. Och då är vi efter andra världskriget och slutet av 40-talet. Samtidigt då, Standard Oil var väl kanske ett av världens mest globala bolag, om vi pratar riktigt stora bolag. Så att det var ju naturligt kanske att de hade en global tanke, ett globalt synsätt och sådär. Mm. Men då ville de leda det här i den riktningen att vi skulle ha en Förenta Nationerna. Varför ville de det då? Vad var deras syfte med det? Var det för att förhindra krig eller? De hamnar hela tiden i den globala kontexten. Och det man egentligen har velat ha är att Rockefeller såg ett problem. Alltså först då i USA så hade man då varit tvungen att förhandla med varje stat när man gör business. Och Standard Oil Trust, som var ett paraplybolag som egentligen var olagligt och som splittrades upp genom ett domstolsbeslut 1911.
Det var olagligt därför det att det var för dominant. Ja, de dominerade överallt. Va? Och det, att man skulle inte gå över delstatsnivå på det sättet. Va? Men de lyckades kringgå det. Och sen blev de straffade för det. Men de har ville ha det i USA, att de skulle vilja att det var hela nationen, att man inte skulle behöva förhandla med varenda delstat. Och samma sak blir det med världen. De har ju samtidigt jobbat för den ekonomiska globaliseringen och varit oerhört engagerade i det här. Så det går ju ihop. Det man säger, atomvapen var ett gränsöverskridande hot. Mm. Och många av de hoten som FN sen börjar prata om är ju sånt som engagerar hela världen. Det är inte nationella problem, det är globala problem. Och det här har passat Rockefellers tankesätt. De har velat få en one world, som man säger. En enad jord, en enad planet. Ska man se det som att här finns det ett hot då för kärnvapnet. Aha. Kärnvapnet upplevdes ju som ett väldigt reellt globalt hot. Oh ja, och väldigt, väldigt skrämmande förstås. Ja, och det här kunde man låta då gå hand i hand med att man även ser över handelsförbindelser och handelsavtal och tullavtal och att så att säga minska de här hindren för handel. Ja, just det. Det sker ju samtidigt. Så att FN blir ett verktyg i den processen. Och du kom ju in med Världsbanken, IMF, alla de här... IMF, det är internationella valutafonden. Ja. Men de här globala samarbetsformerna. Är Rockefeller en pådrivare även för IMF och Världsbanken? Oh ja. Många av Världsbankens chefer har varit tidigare kopplade till exempel Chase Manhattan Bank, som är Rockefellerbanken. Så det finns en väldigt tydlig koppling, och speciellt under den här tiden. Ja, det får man säga. Det går ju ihop där. Och det är där man förstår varför man engagerar sig i miljön också. För miljön blev en global fråga. Det handlade inte bara om de här att lösa tillfälliga eller problem lokalt. Då. Så man grundade sådana här miljöorganisationer. Ska man se det som att man grundade miljöorganisationer och finansierade upp det så att det blev globala rörelser som också var med och rev de här nationella gränserna? Ja, det kan man säga. För många av miljöorganisationer blev ju just internationella. Ja. De var inte bara på nationsnivå, utan ofta förhandlar de om problem som var upplevda som globala. Och om vi då tittar på Rockefellers här, engagemang i Conservation Foundation och överbefolkningsfrågan, som då var mer en elitfråga kanske, och intellektuella, vetenskaplig elit och andra som pratar om de här sakerna. Det blir ju inte en miljörörelsen sen radikaliseras först i början av 70-talet. Det är då den moderna miljörörelsen som vi uppfattar idag föds. Innan dess så är det väldigt mycket en helt annan diskussion, helt andra människor inblandade än de man tänker sig. Det är inte vänster på det sättet. Nej, det var nästan lite så här. Det är ju lite överklass. Ja, det är väldigt överklass. Välgörenhetsprojekt lite grann. Och där ingår ju Rockefellers också. De bjuder in kungligheter, de är till på Quantico. Men fanns den här ambitionen som du ser det då, alltså att man hjälper till att få igång miljörörelser därför att man har också den tanken att det här bidrar i processen att skapa en globaliserad värld, så att säga. Ja, visst. Och det är ju väldigt intressant också hur de här olika sidorna då samspelar. För att om man tittar på den radikala miljörörelsen, hur den var på 70-talet, så var de anti-imperialister. De var emot de här storföretagen. De var emot mycket den här ekonomiska globaliseringen som drog igång. Då var de väldigt kritiska till. Men samtidigt började de agera globalt.
Det skapas då, det blir de här globala rörelsen. De blir en motpol, de blir liksom antitesen till det här andra, den ekonomiska globalisering som då ska stå för miljöförstöringen, det dåliga. Och de ska stå för det bra. Då. Finansieras de fortfarande då från Rockefeller? De får fortfarande pengar. Även fast de då talar emot de storföretagen? Och de... Ja, det är det som är så märkligt. Va? Det här börjar, och det finns flera böcker skrivna om det här, bland annat om jordens vänner, eller The Friends of Earth ska jag säga egentligen då. Det finns en svensk journalist, Mikael Nyberg, som har skrivit en bok om det här, som jag tror var i uppdrag till just jordens vänner. Men där han då hittade de här sambanden med hur när Friends of Earth grundades så fick de sitt startkapital från en man som heter Robert O. Anderson. Det intressanta med Robert O. Anderson det är att han också var chef för oljebolaget ARCO. Och att han också satt med i Chase Manhattan Banks styrelse tillsammans med David Rockefeller. Och Robert O. Anderson och ARCO borrar efter olja i Alaska precis samtidigt. Som man ger pengar till Friends of Earth. Som egentligen då säger vi ska inte borra efter olja, vi ska inte ha det här. Va? Gör man det här helt öppet eller sker det så att säga under täckmantel? Nej, det är inte så. Utan jag tror att det bästa sättet att dölja någonting det är att helt enkelt man är så öppen med det så att folk fattar inte. För att den här historien till exempel om Robert O. Anderson, det finns en skrift som heter Robert O. Anderson, Oilman Environmentalist där han berättar just om eller där han som skriver biografin berättar just om hur han ger pengar till dem. Det är minneskriften över honom. Och boken är jättefascinerande för att ett kapitel så handlar det om oljemannen. Han står där och inviger en oljetanker och så nästa kapitel miljöhjälten som har varit på Stockholmskonferensen och räddat världen. Men de här miljövännerna då, om man får säga, eller aktivisterna, för det kan ju vara ganska hårda tag. Ja, det kan det. Men förstod de detta? Eller? Nej, de förstod nog inte sammanhangen. Men däremot de som då, om man tittar på styrelsen för Friends of Earth, för internationella grenen, i början av 70-talet, där måste man ha fattat det här. Va? För de dessutom så sökte de pengar på olika sätt från... Bland annat finns det berättat i en bok som är om Friends of Earth första år. Hur de söker pengar från miljardärsklubben. Och miljardärsklubben är i London. Och de frågar, vad kan ni göra för oss då? Mm. Så det är klart att där uppe måste de varit medvetna om var de får pengarna. Men de kanske bara tackar och tar emot. Men tack snälla, vi får de här pengarna. Och plötsligt får vi kämpa för det här vi tror på. Om man inte brytt sig lite var man har fått dem ifrån och ställt sig frågan varför skulle de ge oss pengar för? Och de kanske blundade för det. En sak som du nämner här är ju hur miljörörelsen har arbetat för att riva de nationella gränserna. Då kommer jag ju tänka på Marit Paulsson som väl förmodligen blev den i Sverige som faktiskt gjorde att vi gick med i EU. För många hade ju en väldigt tilltro till henne. Och hon sa ju just detta att vi behöver ha EU för att hantera miljöfrågorna. Ja, visst. Så att, och det är ju det som med Miljöpartiet också. Jag var ju med i Miljöpartiet en gång i tiden. Och mycket för att jag var ju ganska kritisk mot mycket det som hände med den ekonomiska globaliseringen och kritiskt också till storföretagens makt och det här med att makten gick från lokal nivå till överstatlig nivå och att demokratin urholkades hela tiden. Och jag fattade ju vilka intressen som hade mest att säga till om i den här överstatliga miljön. Det är där de rika lobbyisterna finns och de kan påverka det som sker. Jag kom ifrån det, den kritiken. Och så hände någonting, det här är väl 2008 tror jag, när Miljöpartiet plötsligt säger nu vi måste agera i EU. EU kan bli ett verktyg nu för då kan vi påverka det med miljöpolitiken. För det är ju gränsöverskridande så plötsligt så vänder man, precis som många andra partier har gjort
Det är lite som SD deklarerade ju det här för inte så länge sedan, att de ska använda EU också för att förändra och få igenom sitt program. Så att det är ju väldigt, vad ska man säga, det är väldigt spännande tanke detta. Ja. Alltså att man alltså finansierar det som ser ut att vara motståndare, men man gör det för att man har ett gemensamt mål, och i det här fallet då att riva gränserna. Ja, det leder ju det. För att vad miljörörelsen globalt kräver är ju att vi behöver en reglering. Vi behöver reglera den globala ekonomin. Vi kan inte ha den här rövarmentaliteten. Så därför måste vi ha globala regelverk, och det är det vi driver på. Men Rockefeller har alltid velat ha globala regelverk. Mm. För med globala regelverk så kan man, stora företag är inte mot regleringar. Så länge de gynnar dem själva. Mm. Och det är det som sker. Man slår ut alla de mindre. De klarar inte av de här kraven som ställs, speciellt när det gäller miljö. Så de tjänar bara på det. Och då har man lurat de här med miljörörelsen på vägen. Och, precis, ja. Jag tänkte just det här som du kom in på nu med det här svåra, de komplicerade regelverken som slår ut med lokala företag. Jag tänkte vi kunde komma tillbaka till det, för det är en väldigt spännande fråga. Men du nämnde att Rockefeller har varit väldigt aktiva när det gäller grundandet av FN. Mm. Och vi kom in på EU här. Har Rockefeller även haft ett finger med när det gäller grundandet av EU? Ja, det är klart att det finns. Alltså, Rockefellers var väldigt engagerade och väldigt tajta med den politiska makten i USA. Har varit det länge. Och speciellt från 50-talet och framåt. Och från USAs sida så fanns ett stort intresse för att skapa ett Europas förenta stater. Det finns mycket, mycket, mycket skrivet. Från USA, och då är det inte bara Rockefeller utan det... Ja, men man kan säga att vi hittar ju intressen från till exempel Council on Foreign Relations då, som är då... vi hittar CIA också. Ja, det måste jag faktiskt berätta. Den tittare, jag tror att vi har nämnt det i tidigare program, men det är väldigt spännande information. Och det är en tittare och nationalekonom som berättade det, att CIA finansierade ett organ i Europa som hette American Committee for United Europe 1948. Och det finansierades det. 1948. Från CIA. Ja, just det. För att det kommer igen. 48 är ett viktigt år. Ja. Det är mycket som händer 1948. Och det som också, om man går in på Wikipedia, så hittar man där att det finns Kalergi med. Mm. Som en av deltagarna i det här, i den här grupperingen. Mm. Och Kalergi, som många av våra tittare faktiskt frågar efter just Kalergi-planen, men det är faktiskt en sån sak som vi inte ens nästan vill prata om här. Nej, för att det är de avsikter som fanns i de där sammanhangen. Men han nämnde faktiskt en annan sak också. Det var att Rockefeller låg bakom, indirekt låg bakom Romfördraget som sen blev grunddokumentet för EU. Känner du igen det här? Kan det stämma? Det kan säkert stämma, men jag har själv inte just forskat om den delen. Däremot så där måste jag ju kolla upp naturligtvis. Mm. Så, det är inte helt orimligt. Nej, för att de har ju i den här strävan då att jobba globalt, så är ju då EU ett steg på vägen. Och man har sett EU också som ett form av experiment. Jacques Delors sa det om det var i början, slutet av 80-talet, så att EU kommer bli det. Det kommer bli projektet där vi testar hur man kan operera globalt. Så, och det kommer ju också där med den här tanken med harmonisering, med skapandet av en kultur, europeisk kultur, va? Som är egentligen helt vansinnigt, för att det går inte att skapa det egentligen. Det är ett hopplöst projekt. Du menade att hela EU-projektet är ett hopplöst projekt som sådant? De flesta av de här projekten är det. Mm. Och det är väl också samma med imperier. Alltså, de funkar så länge de expanderar. Mm. När man ska försöka bibehålla dem så kollapsar de. Och det finns så mycket inboende motsättningar att det kan inte lyckas i längden. Förr eller senare kollapsar.
Ja, men då konstaterar vi det då att Rockefeller har haft ett avgörande inflytande för grundandet av både FN och sannolikt även för EU. Då. I din bok så nämner du en del intressanta saker om vi kommer in på frågan om religion. Mm. Och om vi får gå tillbaka till den allra första framgångsrika affärsmannen John D. Rockefeller. Vill du berätta hur kan vi koppla det här till religion? Ja, men så här, det är intressant med Rockefellers för att de har ett väldigt, väldigt religiöst ursprung. De var baptister. Och det var väldigt, väldigt viktigt hos John D. Hans mor var väldigt religiös och det här gick arv till honom. Och han gick tidigt, han gick plikttroget till kyrkan varje söndag och han engagerade sig väldigt mycket i församlingsarbetet just med att hitta bidrag, att få folk att ge. Och det skrivs om det att han redan han var 15 någonting så var han en av de drivande. Att få insamla till församlingen. Han stod liksom vid dörren där. Bara, nu ger ni, nu, så här, ja, nu ska vi få ihop de här pengarna va, till här, ja, om det var att bygga någon kyrka eller något projekt av något slag. Va. Och då talar vi om John D. Rockefeller, den första. Vilket årtal är vi på nu ungefär? Vi är på man säger efter man säger 1860 någonting kan man tänka sig. Han är väldigt driven, han är oerhört driven men har den här religiösa ådran i sig och en väldigt moral, ett moraliskt tänkande. Han är helnykterist, han röker inte, spelar inte, dansar inte. Han gör inget som är kul, kan man säga. Utom att tjäna pengar. Det enda nöjet som han har egentligen det är när han får göra en bra affär. Och det berättas ju också om honom att då han var väldigt... när han gjorde business, då var han hänsynslös. Men sen kom han till kyrkan och då var han den goda som gav. Ett väldigt schizofrent förhållningssätt va? Men som kanske men han hade hela tiden den här föresatsen om att han gjorde någonting bra för världen, en självbild som var att bland annat då att oljan hade han fått av Gud i princip att förvalta, den här skulle han ge världen och skapa en bättre värld, så det är självbilden. Men sen då för att få den här makten och kontrollen över oljan så gjorde han sluga affärer som slog ut många människor, gjorde många människor illa. Men han, det, vad ska man säga, han rättfärdigar det här med att de här människorna som man gör det mot, de är egentligen syndare. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en partipolitiskt obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123-535-8692. De har gjort fel, de är dåliga människor. Men kommer kanske in lite på framgångsteologi. Som vi har sett många tecken på, eller exempel på 80-talet speciellt. Då, liksom, livets ord och allt det här. Va? Att den typen av tänkande fanns där. Vi har fått det här för att Gud har gett oss det. Mm. Och de här dåliga människorna, de har inte det. Och mycket i hans filantropiska tänkande handlar också om att man ska rätta till syndarna. De dåliga människorna. Att man ska korrigera rätta till, dem. Korrigera de dåliga generna. De börjar ju tidigt engagera sig i eugeniken, rasbiologi. Och de ska röja upp i syndens New York och det, med de prostituerade. Allt det här ska bort. Man vill skapa en bättre värld, mer handfast, moralisk, rättrogen värld. Samtidigt, jag tänker på det
oljan i det här skedet när den kommer in och du får möjlighet till fotogen och ljus i alla hem. Och det måste ju varit ett enormt framsteg. Så det är ju en enorm välgärning samtidigt. För det är ju bara att tänka på vad vi har, att vår civilisation vi har idag, den här enorma välfärden vi har, handlar ju mycket om att vi fick oljan. Mm. Så att jag bara tog mig till studion med bilen idag. Kan ju indirekt tacka. Ja, för det som fanns innan, jag tänker på det var ju så här valspäck och liknande som man hade för sina lampor. Så man kan säga att de på ett sätt så räddar de ju valarna. Ja, det också. Men han var så att säga strängt religiös. Han såg det som viktigt att förvalta sitt pund och det gjorde han verkligen. Han var oerhört snål. Ja. Ja. Det är alltså det är därifrån vi hittar Joakim von Anka. Ja, det är så. John Dee hade en helig bok, förutom Bibeln då, men han hade en annan helig bok, The Ledger. Ledger A, som sen blev B, C, D, sen fortsatte. Bokföringsbok. Där han bokförde precis allting han gjorde, eller handlade, och skrev upp den här boken, plikttroget. Där överförde han sen på sina barn. Och den här traditionen har man över, det är fortfarande i Rockefeller-familjen. För man vidare det här. Har du fått det bekräftat att även unga Rockefellers idag? Ja, det säger alltså den nuvarande patriarken heter David Rockefeller junior. Och han återger det här i en intervju som är ganska färsk om hur han fick det och han har fört det vidare till nästa generation. Men också i den här stränga religiositeten som du beskriver så fanns det väl också en föreställning om att alla ens gärningar bokfördes. Så att även den dimensionen kanske. Definitivt va. För det är ju det som tycker jag är intressant att titta på om man sen kommer liksom till vilka lösningar då Rockefellers har haft till många av de här problemen. Och det handlar mycket om en social kontroll. En kontroll över människors handlingar. Vi ser det i det här tekniksamhället som växer fram. Som har mycket goda sidor med sig. Men också kontrollsidor med sig. Där man kan övervaka alla människors vad vi gör, vad vi säger, vad vi handlar för någonting. Hur mycket vi motionerar. Allt sånt här kan idag dokumenteras. Mm. Där man sen då kan tala om vem som är en dålig människa och en bra människa. Och jag skulle säga att det finns en grund i det här, i den formen av tänkande. Och de har haft så mycket inflytande i det här och också finansierat den typen av teknologier som vi ser idag. Som möjliggör det här att sätta sig över, att på något sätt ta en gudsställning. Att vara Gud och döma människor för deras gärningar. Så har det här, som du ser det, just den här benägenheten att kontrollera och följa upp och övervaka. Är det någonting som har gått vidare till senare generationer? Och även när du nämner det här med att man etablerar FN:s styrande organ. Och så det fördes ju speciellt, man säger John Dee, han var den smarta, the cunning man, va? Som Rockefeller-klanen ser upp till. Det var den första affärsmannen. Man pratar inte om hans pappa. Nej. Jag vet inte om jag ska nämna honom nu, men hans pappa var ökänd. Han var en snake oil salesman. Mm. Ja, bedrägerier helt enkelt. Man pratar inte om honom, man pratar om John Dee. Han för över arvet till sin son, John Dee junior. Han är en ganska osäker kille egentligen, som ska förvalta det här arvet. Som får lära sig hur man ska göra det. Och sen pliktskyldigt gör det. Sen först över till en tredje generation. Och det är väl kanske den kändaste generationen. För där hittar vi David Rockefeller. Och hittar John Dee Rockefeller III som var mycket inblandad i den gröna revolutionen och Asien affärer. Ja, för man byggde upp ett nätverk i Asien och i Japan. Oh ja. Och det fortsätter, man började grundlägga det här tidigt. Va? Det egentligen började med Standard Oil. Standard Oil har ju business över hela världen. Och man bygger upp en egen underrättelsetjänst. Man vill ha koll på allting och koll på människor och resurser. Va? Det är oerhört viktigt och centralt för dem.
Så det fortsätter sen. Och i och med att de sen går in mer i det politiska systemet. För först var de ju inblandade bara i business, men sen går in i politik. Och i en mängd andra områden också. Vi pratar om religion också. Mm. Det blir också en viktig del för dem att engagera sig i religiösa frågor. På vilket sätt? Ja, baptisterna är ju ekumeniker. De vill att de olika kristna sekterna ska börja prata med varandra. Mm. Men sen omformas det här och sen börjar man prata lite mer om interfaith och att det ska bli de olika religionerna ska börja liksom att överbrygga mellan överbrygga islam och... ska, för det, man har haft en idé om att forma en slags världsreligion. Vad är vi framme vid för tid då ungefär? Är det liksom i modern tid eller är det... Ja, jo, det... Ja, idéerna är egentligen ganska gamla, men vi kan inte komma in på hela den idéhistoriska bakgrunden då, men när man börjar titta på 30-talet, 30-40, 50-tal och sen speciellt så kommer vi in på 60-talet. Och det här går ihop med New Age. Den nya tiden och den nya tidens religion. New Age går ihop väldigt mycket med den framväxande miljörörelsen. Och alla de här rörelserna som kommer på 60-talet som handlar mycket om att förändra det samhället som vi har. Vi måste skapa något nytt. Det gamla är dåligt. Och New Age är någonting som speciellt Lawrence Rockefeller engagerar sig i. Och finansierar många av de här stora namnen inom New Age. Som växer fram sen och det blir speciellt från 80-talet. Det här blir liksom ett stort fenomen och det blir också mycket pengar inblandade i New Age-idén. New Age blir också ett globalt tänkande. Det går in mycket med just den här globala idéerna. Man pratar om oneness, man pratar om att bli en familj. Vi är alla lika, vi är alla ett. Va? Och det går ihop väldigt mycket med de gränslösa miljöproblemen. Men också med en gränslös global ekonomisk marknad. Men New Age, är det en... Det är en religion i den meningen att man har någon slags idé om övernaturliga saker. Ja, det är saker. Egentligen ett sammelsurium av... Det är svårt att... Det finns ju liksom ingen direkt så här trosbekännelse, uppfattning, utan det är ju en mix av olika delar från olika religioner egentligen. Man plockar. Är godhet en viktig del i det här? Godhet är alltid viktigt i religion, förstås. Mm. Men också att man kan få bestraffningar om man inte är god nog. Ja. Ja. Men det handlar om att ta hand om miljön och ta hand om jordklotet. Ja, visst. Omtanke, omvårdnad. Om människor. Och det är väl också det här man kunnat se att när man då haft de här strategierna också och nå den här globala samsynen så är ju det här någonting som engagerat just väldigt mycket kvinnor. Vi hittar den här omsorgen och kanske det här andliga tänkandet som mer har engagerat kvinnor än män. Medan männen har engagerats kring det här, kring ny häftig teknologi, internet, allt det här liksom som kommer. Globala kommunikationsnät och allting. Det är mer det tekniska, det manliga och sen då det här andliga, kvinnliga. Mm. Och att de är investerade eller de satsade pengar i de här miljörörelserna och även New Age och stöttade det så att säga. Hur tänker du kring det? Ser du som att det här var någonting som man uppriktigt trodde på eller är det här bara en affärsstrategi för att uppnå de här globala fördelarna? Det finns väldigt mycket, det är strategi. Väldigt mycket av det här är strategi. Man kan säga det här med en global religion. Det finns ett exempel med Gorbachev. Gorbachev och Rockefeller har för övrigt samarbetat på olika sätt. Men Gorbachev sa det om det sovjetiska experimentet. Att man misslyckades på många sätt på grund av att man var ateister. Man tog bort en komponent som är väldigt viktig för människor. De skulle bara tro på staten. Men det finns en djupare tro hos väldigt många människor.
Och det insåg man att man hade gått för långt där. Så därför så tyckte han sen att vi behöver den här typen av religion. En jordens religion. Och Gorbachev tillsammans med Steven Rockefeller är sen engagerade i att utarbeta The Earth Charter under 90-talet. Där man samlar väldigt mycket kring olika religionsutövare också som får vara med i framtagandet av den här nya Earth Charter. Det är intressant med Earth Charter som är som slags nya budord för världen. Det är att man, när man har skrivit klart de här med Steven Rockefeller som chef. Steven är då son till Nelson Rockefeller. Så att det här kommer nästa generation in av Rockefeller som har varit med hela den här vägen. I alla fall, när man har kommit överens med Earth Charter så tar man dem och skriver på papyrus. Och lägger ner i en ny ark. En ny förbundsark. Och det är för The Ark of Hope. Alltså det här är det är sån otrolig hybris, va? För att det här det anspelar ju då till att de 10 budorden som var skrivna på stentavlor, ja, de lades då i en låda eller en ark, ja, som bar som alltså så här är den nya budorden. Det är den nya budorden, nya religionen, och man har och det intressanta då skapar man den här nya arken, lägger ner de här. Och det står när man läser om The Ark of Hope så att man har gjort så att det ser ut som enhörningshorn som man bär den här med. Så här, New Age-vibbarna är ganska tydliga. Va? Och sen när en av de mest största händelserna inträffar i modern historia, 9/11. I samband med det så man har haft en ceremoni den 9, tror jag, september med The Ark of Hope. Och en slags invigning. Och sen bär man The Ark of Hope som då en, eftersom det här har hänt med 9/11, så bär man den här procession till New York. Och ställer ut i FN-huset. Vart stod den innan? Ja, men den var tillverkad just för det här ändamålet, så att man, den tillverkas ju innan. Den kom direkt från tillverkningen, ja, kan man säga. Ja, i princip. Så att den och ställdes den ut direkt efter 9/11. Ja, den går en procession, va, som bland Steven Rockefeller med en av processionen också. Vad står det i de här budorden då? Skiljer de sig från de gamla bibliska, ja, budorden? Alltså, man kan säga de nya budorden, de hänger ihop väldigt mycket med det som vi kallar de globala målen. Det är väldigt tätt sammanbundet med det. Så det är Agenda 2030? Agenda 2030 är det. Det är den nya agendan för världen. Om hur världen ska förvaltas och styras. Det är egentligen det talar om. Hur ska vi skapa den nya utopia? Den nya Eden? Det är egentligen det centrala i det här. Earth Charter. Det här var ju då 2001. Sen kommer de globala målen dök ju upp långt senare. 2015. Som det spikades som de nya globala målen då. Men man kan se att det finns väldigt tydliga beröringspunkter med just det som man skrev i Earth Charter. Vad målet då, tror du att den här, man försökte då forma någon slags ny religion, men att det skulle inkludera de gamla religionerna så att de som tidigare var kristna, de skulle på något sätt kunna känna igen sig i det här, och även muslimer och hinduer. Ja. Men har det lyckats? Ja, det är en fråga, va? För att man kan väl säga att vissa religiösa ledare har ju förstås hakat på den här. Mm. Vi kan se hur vi tittar på svenska kyrka. Statskyrkan. De har hakat på det. Alltså, många av dem har gjort det. Va? Men sen finns det nog väldigt mycket motstånd
i de här religiösa grupperingarna. Det har väl varit den svåraste nöten att knäcka, skulle jag säga. Jag har lite svårt att tänka mig att man i muslimska länder skulle så att säga ersätta Koranen och liknande med den här Earth Charter. Ja, det kan man tycka. Men i svenska kyrkan, du menar att, för att det här är ju, om man nu skulle se det utifrån det perspektivet, så är det ju ett försök att ersätta de gamla budorden med nya budord. Mm. Och det har ju svenska kyrkan, får man nog säga, ändå anammat det Agenda man 2030. Man kan säga så här, ett tydligt exempel på det här. Det var för några år sedan, jag bor i Norrköping, och då hade de, om det var samtidigt som Earth Hour, så tog jag och min fru och gick en runda på stan. Och då var det kyrkan öppen. En av kyrkorna i centrala stan. Det är massor med ljus utanför, ser jättefint ut. Och så kommer man in där. Och det bara, och det sjungs väldigt vackert. Det är en härlig stämning. Alltså man känner, det här känns som att det är Guds hus. Va? Men den som står längst fram, det är inte en präst. Det är Per Holmgren. Meteorologen som då är väldigt aktiv just inom klimatområdet. En av de klimatalarmister vi har talat om här tidigare. Det är han som står där och förkunnar budskapet. För det här är den nya religionen. Och klimatet är ju förstås en väldigt stor del av det här. Vi har en klimatreligion idag. Mm. Och om man går emot den så blir man drabbad precis på samma sätt som det var för när man gick emot doktrinen som gällde då med Bibeln och den tolkningen av Bibeln som fanns. Mm. Så det här går igen. Och man använder ju samma typ av retorik. Och människan är syndare. Människan är dålig. Människan behöver förbättras. Och då kommer vi in i parallellerna här till John Dee. Hans moral går igen då ihop med den här moralen. Mm. Människa som syndare. Vi ska förbättra er. Samtidigt som man själv då har gött, man har hällt bensin själva på elden för det här. Hur menar du då? Ja, men Rockefellers har medverkat till att skapa den moderna civilisationen som då har orsakat de här miljöproblemen. Samtidigt säger man, fy usla människa, ni är syndare som kör bil, som flyger, som använder all den här moderna teknologin som vi har skapat. Och som man även säljer olja till. Ja, som man även säljer olja till. Så det är oerhört fräckt. Du nämnde att kyrkan då firade Earth Hour. Mm. Det tror jag du skriver i din bok, att det är också ett fund från de här kretsarna. Ja, jag ska säga Earth Hour, det var Världsnaturfonden som instiftade. Och om man tittar på Världsnaturfonden, hur de kom till, för det här var innan den moderna radikala miljörörelsen kom till egentligen. Det här är 1961 ungefär. Och de som var inblandade i det, startkapital till Världsnaturfonden kom från Shell Oil. Och en av de första ordförande för Världsnaturfonden var John Loudon, som var ordförande för Shell, Royal Dutch Shell. Och Shell, det är mer kopplat till Rothschild? Ja, det är det. Den andra finansfamiljen. Det är den andra finansfamiljen, den stora finansfamiljen. Men de är partners och har varit sedan 1890. Det är ju en av de saker som John D. Rockefeller tog fram, att competition is a sin. Yeah. Och när du beskriver hans förhållande till religionen, så får ju också synden här en betydelse. Ja, så att man valde att inte konkurrera, utan man valde att samarbeta med sin värsta konkurrent, och det var då i det här fallet Rothschild. Ja, för de Rothschilds var inblandade bland annat med Nobel i Ryssland, i Baku. Mm. I Ryssland, ja. Så de har gjort affärer där, och Rothschilds lånade ut pengar till Nobel.
Och det fanns ett litet oljekrig kan man säga, om det var 1880-talet. Och som Rockefellers förstod att det här kommer vi inte vinna, utan vi är tvungna att nå en gemensam lösning här. Och då gick man ihop istället. Det har varit deras strategi hela tiden. Kan vi inte besegra dem så går vi ihop med dem. Mm. Ja, det var om Earth Hour. Och det här är ju, jag menar, vi har kanske hört talas här i Sverige om Earth Hour, inte så många år, men det här är ett gammalt påfund. Man kan säga en Earth Hour är ett nyare påfund än något annat som jag tror du var ute efter, och det är Earth Day. Ja, så är det nog. Mm. Earth Day, det var en manifestation som kom i samband med att den moderna miljörörelsen egentligen föddes 1970. För då, det man gör då är att man finansierar ett, bland annat Friends of Earth och ett antal andra miljöorganisationer i USA som börjar jobba mer, kanske mer från ett vänsterperspektiv med klimatet mot de otäcka globala bolagen. Och man skapar ett stort event som heter Earth Day. Det här finansieras till delar av samma person som finansierade Friends of Earth, Robert O. Anderson. Det här var känt bland radikaler under den här tiden, att de visste det. Att det var inte radikalerna själva, liksom, utan de hade mäktiga intressen. Och det har ju sen växt fram till något väldigt, väldigt viktigt och centralt, Earth Day, att fira det. FN tog över det som dag också. Om jag får gå tillbaka lite till det här med den här målsättningen att skapa någonting som är, du nämnde att man försökte liksom förbättra människan, man försökte få bort dåliga egenskaper, ja, visst, höga krav. Och det, man kan ju ana att det är... Effektivisering, ska jag säga. Ett av de centrala sakerna är efficiency. Ja. Hela tiden. Du ska effektivisera alla processer så mycket det går. Ja. Mm, det är en och det är ju väldigt kopplat till det industriella tänkandet som rådde tidigt. Det är väldigt industriellt. Men det här alltså, det ledde någonstans till att också människan ska effektiviseras kanske och fulländas. Ja. Vad tänker du där? Vad har varit deras strävan då i det? Man tittar på ursprunget här. När vi tittar på klimatfrågans ursprung speciellt. Då. Så de som är inblandade där pratar inte bara med överbefolkningen, de är in också på eugenik. Som är vad då? Det är alltså rashygien, rasbiologi, förädling av människan. Vi hittar det Frederick Osborne, vi hittar Huxley, Julian Huxley. Flera andra då som är engagerade i det här. Kring det att människan måste göras bättre, det är vårt uppdrag att göra det. Vi måste hjälpa till. Och hjälpa evolutionen på traven. Det är väl lite de idéerna. Fast det här var väl någonting som var ganska spritt. Vi tänkte ju så i Sverige också. Ja, det var. Vi hade ju vår folkhemsdröm i Sverige. Oh, ja. Den fulländade människan. Det finns ju med överallt i samhället. Och Sverige inte minst med tanke på Rasbiologiska institutet och hur länge det är. Så Sverige har varit en förebild för många förstås. Sådär. Men fanns det här med, jag tänker på, för vi hade ju som en del i vår folkhemsidé skulle jag tänka mig att vi vill ha den perfekta människan i ett perfekt samhälle. Och hade de motsvarande tankar, men på en global nivå, att de skulle skapa den perfekta världen med den perfekta människan? Så är det. Det är det man vill ha. Det är målet. Vi hittar mycket av de här idéerna i någonting som heter World Future Society, som uppstod på 70-talet. Där de här idéerna formaliseras, där man samlar mycket av de tänkarna som har velat genomföra det här. Och där hittade man inte bara, och där är Rockefellers inblandad förstås, de hade en konferens på 1975 där Nelson Rockefeller var ordförande för. Och han, eller Your Free Society innehåller en mängd olika personligheter som sen har väldigt stor vikt. Men det är två grupperingar. Den ena kommer från är de som är teknikoptimister. Eller de som vill teknologiskt förändra världen och bygga ett sant globalt samhälle. Det är det man säger. De vill bygga ett, eller egentligen en teknokrati.
ett tekniskt perfekt samhälle som är styrt av en upplyst elit. Väldigt tydligt i de här skrifterna. Ur det här sammanhanget hittar vi också Al Gore. Han är engagerad i det här. Och sen hittar vi då de som sen befolkar New Age-världen. Många av de tunga namnen kommer därifrån. Och har den här utopiska idén om det perfekta samhället. Och den teknologiska och den här New Age-grenen börjar idag närma sig varandra. På vilket sätt? Inom New Age, alltså vissa, jag beskriver en figur inom New Age som heter Barbara Marx Hubbard som just tar upp de här idéerna inom New Age, att det här är en del av Guds plan, att vi ska förbättra oss och vi har teknologin till hjälp för att förbättra och göra människan fulländad och göra henne perfekt. Så det är ett... Det är väldigt tydligt sen när man kommer in på det, och det har blivit väldigt öppet de senare åren. För några år sedan var det här bara, det var väl liksom ganska märkliga idéer från en liten krets som inom transhumanistiska rörelsen som ingen egentligen lyssnade på, man trodde väl inte på det här. Va? Men idag så har man lyft upp det här på globala forum som World Economic Forum till exempel. Och vi har flera andra olika sammanhang. World Government Forum finns det något annat som heter. Där man, och också inom andra stora, man tänker, vi har en organisation som heter Trilaterala kommissionen till exempel. Vi har inte varit inne på den någonting. Men där Rockefeller också har varit initiativtagare. David Rockefeller grundade ju den organisationen 1973. Mycket för att den organisationen har varit en väldigt stor hjälp i att förankra de här sakerna politiskt och klimatfrågan inte minst. Och om du skulle gå vidare där, du menar alltså att i de här forumen så har man då diskuterat den här framtida människan och utvecklingen av... Ett framtida system, ett framtida perfekt system för mänskligheten. Som... å ena sidan är teknokratiskt, där man, det är elitstyrt. Men det är också uppbyggt på en total kontroll av alla mänskliga processer. Alla mänskliga och naturliga processer. Och det här är lösningen på problemen som man pekar på. På så sätt så kan vi sänka koldioxidutsläpp. På så sätt så kan vi rädda miljön genom att bygga upp den här teknologiska strukturen som vi ser bland annat då i... konceptet smart stad. Internet of things. Så att det här leder ju in i ett samhälle där allting är kontrollerat egentligen. Allting är fullständigt övervakat. Och du blir en del av det. Och det är även tekniken. Kopplat till 5G då som har fullständig kontroll. Syftar ju till att ha fullständig kontroll på alla prylar. Och visst. Alla prylar, alla människor, allting. Och allting det vi gör då registreras. Men du ser det här är alltså en framtidsvision. Ser du en rak linje så att säga tillbaka till den här viljan att kontrollera, effektivisera, övervaka. Men då fanns det ju då, så att säga, ett koppling till ett baptistiskt arv och idag finns det en koppling till ett New Age arv. Ja, det har omformats under den här resan och det är väl John Dee kanske inte hade den här visionen som det blev. Han kunde inte föreställa sig det. Överhuvudtaget. Han visste ju inte vad som skulle komma på det sättet. Men han drevs ju av effektiviteten, att skapa något perfekt. Men han kunde inte förutse hur det här skulle ske på slutändan. Det tror jag inte. Men däremot har hans arv varit väldigt viktigt. Om när man sen kommer in på New Age-delen, att då ser man att influenser kommer ju från andra håll också. Det är ju inte... Allt det här är ju inte ett Rockefeller-projekt naturligtvis, utan det här är ju en del av något större också. Det är bara att de har varit en väldigt viktig aktör i det, i och med att de har haft pengarna att genomföra det. Och de goda kontakterna, de har haft en politik och inte minst utbildningsväsendet. För en problemställning här är ju att religionerna är ju samtidigt ett hinder. De olika religionerna är inte så lätt att förena alla gånger. Och det är samma sak har du ju med de olika folken.
är inte heller så lätt att förena. Nej, det är inte det. Har de haft en vision av att de ska kunna ena det här i det här globala folkhemmet? Att vi i slutändan har en standardiserad värld. Va? En standardiserad värld med en standardiserad religion och standardiserat folk. Och där de handelshinder och andra hinder inte råder. Är det ungefär så? Ja, men ungefär så. Inga olikheter. Så här. Ett likadant överallt. Va? Och det är bara att titta på typiskt Rockefeller architecture. När man tittar på vad Rockefeller ligger bakom ett museum i USA som heter Museum of Modern Art, MoMA. Där hade de en utställning på 30-talet om The International Style. Det är den standardiserade stilen. Och det är ju den vi ser i den modernistiska staden med de här skyskraporna med glas och betong och allt där. Och som vi har sett efter andra världskriget som har växt upp, likadana städer. Man kan inte se skillnad på de här nya storstäderna. Man river undan all tradition och allting och ersätter med den här nya kalla världen. Mm. Mm. Så att de har, det är bara ytterligare ett exempel på vad man har varit inblandad i, liksom, just för att i det här standardiserade tänkandet, effektivitetstänkandet. För det är också att bygga effektivt. Och, För det här var ju någonting, industrins barndom, så var ju hela det här tänkandet med standardisering och styrning och tidssättning. Ja, visst. Fordism och... Ja, taylorism. Och, men nu, vad skulle vara din bild? Det är naturligtvis inte så lätt att svara på, men när vi nu ser att det här inte fungerar, vi ser att de här religionerna, det kanske går att förena i Sverige, för här har vi ju snarast kanske lämnat religionerna och ersatt det med godhetsreligionen, som vi brukar säga. Men i andra delar av världen och även bland andra religiösa grupper i Sverige så skulle man förmodligen inte acceptera de här idéerna och kommer sannolikt inte göra det. Och samtidigt har vi också sett att det här att ersätta folkgrupperna med någon slags standardiserad folkgrupp, det har inte heller lyckats så bra. Nej. Vad tror du händer i en sån här familj, och hur tänker de idag kring att den här visionen förmodligen inte alls går att förverkliga? Kan det vara så att man fortfarande ser ett ekonomiskt värde i att ändå riva ner nationsgränserna? Ja, men det är som jag tror att de har... Det är ju så nära, va? Så här, om vi bara pumpar in lite mer, bara vi gör lite till, vi ska lyckas, va? Man vill vinna den här striden. Och det här är ju en gammal, ja, men det är ju en uråldrig strävan också, liksom, att behärska jorden, jordklotet, allting. Va? Så man vill ändå försöka, man vill bygga det Babelstorn igen, ungefär. Det kommer inte lyckas, men de försöker. Sen är frågan, så vet man inte riktigt hur de resonerar idag heller. För det är ju så att man kan ju ha satt igång med någonting som man kanske inte riktigt så här, ja, hur ska vi avsluta det här? Mm. Så här, vem ska säga, det var nog en dålig idé? Så här, erkänna för sig själva då, liksom, att det vi har gjort kanske inte är till gagn för den här världen eller för människan. Nej, för de lever ju ändå i USA och i västerland, antar jag. De vill väl att det här ska fortfarande vara en bra miljö att leva i. Ja, men de ser väl om det här som att bygga den perfekta världen, en utopi. Men det är en utopi för dem. Mm. Men en utopi funkar inte för någon annan egentligen. Alltså man skapar sin egen värld, men man ska tvinga in andra i den modellen. Det blir totalitärt. Det blir en dystopi av det. För du har nämnt här i din bok också att de har varit framgångsrika i Kina och så, men Kina som idag håller på att bli en supermakt, vad är deras ställning där? De har kanske inte samma ställning som i USA. Nej, det har, men de har haft väldigt nära kopplingar till Kina redan innan revolutionen i Kina och Maos tillträde, så var det väldigt mycket. Rockefeller hade affärer väldigt tidigt där och byggde också upp med filantropin i Kina. Och när under 70-talet, när USA började etablera kontakter med Kina igen,
så var en av de första som var där var David Rockefeller. Och Kissinger då, som är Rockefellers man. Och så att de börjar egentligen den här processen med att lätta upp Kina och skapa förutsättningarna för det kinesiska undret som sen kommer. Så de har varit väldigt involverade. Du säger förutsättningar, de har alltså haft en viktig roll i att... Ja, för det här handlar om, det handlar också om deras vision om interdependence, alltså ett ekonomiskt system där olika regioner då gör olika saker. För att i det globala samhället så ska ingen klara sig själv, utan vi ska vara beroende av varandra. Kina ska vara beroende också av att de får beställa de här sakerna. Det är så man ska hålla igång det här systemet. Och sen ska man ju komma ihåg att vi också skapat globala forum idag. G20-gruppen till exempel. Det är ju en väg också. Man har inte lyckats skapa det man ville med FN så snabbt. Men man har genom trilaterala kommissionen speciellt då, arbetat för att ge mer större legitimitet åt G7. Och sen blev G20. Mm. Som hålls igång av de här globala kriserna hela tiden. Och G20 föddes ur den ekonomiska krisen 2008. Eller blev etablerad som det ledande globala forumet. Och där fick Kina en viktig roll. Mm. Och det var där de klev upp på den globala scenen på allvar. Men många av de här jobbar ju tillsammans. Vi hittar ju Saudiarabien i den här. Och då hittar vi businessintressen. För det är det som... Som förenades. Ja, business går ovanför. Mm. Det omsluter jag ihop. Där, när det snackar business, då förstår vi på varandra. Och de... Om vi tittar på den muslimska världen, där är vi också businessmen. Vi har Dubai, vi har allt där. Och de här är inte religiösa på det sättet. Deras gud är, precis som Rockefellers, snarare mammon. Mm. För du nämner G20, det har vi tidigare pratat här om att man ändrade reglerna för bankernas... när bankerna hamnade på obestånd så kunde de ju tidigare bara gå till staten och begära och få stöd. Men nu har de ju även möjlighet att ta insättarnas pengar. Och det är ju någonting som man beslutade just i den här G20-gruppen. Just det. Ja. Så det, och som sen har blivit europeiska direktiv som sen har blivit svensk lag. Just det. Ja. Så att, det är ju uppenbart att ett sånt forum är väldigt inflytelserikt. Det är det, och jag har ju konstaterat det i min forskning också. Så här, när man går tillbaka till viktiga beslut som har fattats till exempel i EU, så kommer man dit ständigt. Att det kommer från... Man gör uppgörelser där som inte är bindande, men det blir sen implementerat. Speciellt genom EU, när det kommer i EU så kommer det i Sverige. Förstås. Så det här är en strategi. Ska man se det här som en arbetsmetodik? Att man skapar ett internationellt forum som kan vara FN, det kan vara G20-möte, det kan vara IMF kanske och andra. Och de internationella miljökonferenserna och FNs klimatkonvention. Alla de här mötena som handlar om att lösa gemensamma problem är ju en del av det här. Och så säger man att det här är inte bindande och sen tar alla hem det. Och sen så omvandlas det till lag i slutet. Och det var det när Rockefeller Brothers Fund efter Parisöverenskommelsen 2015. Då var det många miljöorganisationer och andra och vi har personer som inflytelserika personer som Johan Rockström som sa att det här var inte ett bra avtal, inte bindande, ingenting sånt där. Men och Rockefeller Brothers Fund sitter där på en presskonferens tillsammans med 350 org. Alltså organisationer som har arrangerat de här klimatmarscherna, som är en sån här miljö-NGO som slåss emot kapitalisterna, fast sitter i samma bord som kapitalisterna där i det fallet. Och de säger att vi är väldigt nöjda med det här. Mm. Nu sätter vi igång nästa del. Och för att de hade nya saker. Och, finansiering av speciell aktivism då, som för det är det man haft som metod hela tiden. Det är påtryckningsgrupper. Man finansierar påtryckningsgrupper som kräver massor med saker som ser ut som det kommer från motståndarsidan. Men i själva verket är de själva som styr över. Mm. För att nå fram liksom till en tajtare reglering. Mm. Ni som inte har sett vårt program om där vi granskar dokument utifråns program om Exxon. Gör det, för att det är väldigt uppenbart just där hur man använder de här grupperna
Och man pratade även mot sig själv och det visar sig att alltihopa är bara en enda reklamfilm för Exxon där ja. De nämner Exxon 60 ja, gånger i ett och samma program. Ja. Men programmet har den ingången mm. att de vill kritisera Exxon, man säger det. Men i själva verket så är det den här dubbelheten som du beskriver. Ja, cool. Men en sak som är väldigt slående i din bok och som genomgående är det som du beskriver här, att man har varit enormt skickliga på att skapa sådana här forum och man har varit enormt skickliga på att få fram en väldigt kompetenta personer. Du har nämnt Kissinger och det finns en mängd andra personer som sen har varit drivande för att göra de här sakerna. Och man har etablerat universitet. Och hur har man klarat allt det här? John Dee, jag menar, han var en mästare. Mästerstrateg. För det verkar ju som att det har gått vidare även i nästa generation. Att ja, man har... och det... Men frågan är vad som händer nu, det vet vi inte riktigt då. Men i alla fall, John Dee var en mästare på det här. Och John Dee, det är den första Standard Oil, grunden av Standard Oil. Och sen då, i mer modern tid, David Rockefeller. Han ärvde den slugheten och den... också förmågan att knyta kontakter över hela världen. Han var en mästare, han jobbade med underrättelse under andra världskriget. Så han är otroligt duktig och kompetent. Och det här med vet hur man spelar schack och tänka ut saker långt i förväg och veta om jag gör så, då kanske han gör så eller så. Och så tänker man många, många drag. Mm. Om man tänker till många drag, det var det John Dee gjorde. Mm. För det var så han vann. Han fattade det här. Mm. Och David hade med det här. Den nuvarande generationen är mer okänd, skulle jag säga. Det är ju barnen till David bland annat som tagit över här. De är inte lika ute, de syns inte på samma sätt. Det finns ju en för detta senator nu, Jay Rockefeller, som kanske är en kändaste figuren av de här. Och vi har Steven Rockefeller. Men de börjar bli till åren nu. Jag kommer ihåg att David Rockefeller blev ju 102, tror jag, eller 101. Så att hans barn som har tagit över är också ganska gamla nu. Mm. Och sen är frågan vad som kommer i nästa generation. För någonting man pekade på, det skrevs en bok på 70-talet, en tjock bok om Rockefeller-klanen. Som ville ta reda på lite kring bakgrunden till den här familjen och vad som styrde dem. David Rockefeller hatar den här boken. För att den kom fram, för det första så snackade hans barn skit om sina föräldrar, över att de var ganska så samvetslösa på olika sätt. Men också kom de fram till att de kommer inte kunna bibehålla det här. De är mer okända, man vet inte riktigt hur de... Nej, och det andra utmaningar, för att det här första bolaget, det var ju Klondike får man nästan säga då, när insåg oljan, och idag är det ju så mycket mer komplicerat egentligen. Ja, det är det. Men de fattar ju det man har gjort, det är att man satsar nu på, eftersom det tekniksamhället är det som ska lösa det här, så har man ju lagt sina investeringar mycket i den korgen då. Ja, ja. Man investerar också kortsiktigt i vissa sådana här lösningar då som handlar om förnybara teknologi. Men det leder ingen vart. Mm. Ofta är det så här att man investerar ett tag, det byggs upp, sen drar man ut pengarna. För att man själv fattar man att det här funkar inte. Mm. För att det många inte begriper, som inte kan något med energi, det är att hela vår civilisation är så beroende av olja. Att det skulle inte funka, vi skulle inte klara av, vi skulle inte kunna föda med människorna i en sån värld överhuvudtaget. Vi är väldigt beroende av olja. Och om man tittar på oljeproduktionen ökar varje år, så att det konsumeras mer. Och tittar man på förnybar energi på 70-talet och nutid, så är det inte så stor skillnad. Nej, det är samma andel ungefär. Det är ungefär samma andel. Ja, trots att de har satsat oerhört mycket pengar. Och att vi har politiker
Och andra som sitter i myndigheter, beslutsfattande positioner som borde veta det här. Mm. Men som ändå propagerar för ett fossilfritt samhälle inom en väldigt kort tid. Det är oerhört oansvarigt. Ja, för vill man ha ett sånt samhälle betyder det i princip ett folkmord. För vi kan inte upprätthålla det här då. Nej, och vi har om man inte har någon okänd teknologi som plötsligt kan stoppas in på väldigt snabbt. Va? Men det gör man inte i en handvändning. Nej, för det du säger då är egentligen att det här, oljeförbrukningen fortsätter öka, den kommer fortsätta öka under överskådlig tid sannolikt. Ja, det vet man. Och det vet ju naturligtvis Rockefellers. Ja. De är inte dumma. Det är därför de har tagit sig dit de har gjort. Det är så de blir den mäktigaste familjen i USA och därmed nästan i världen. Va? För att de är så smarta. De fattar det här. De gick ju ut för några år sedan och sa att de skulle avsluta sitt innehav i någon av alla de här stiftelserna de har. Skulle de avsluta sin innehav i fossila energi. Men det här kan ju varit ett sätt bara att prata ner det för att... Ja, men så här, de är ju investerare också. De har ju stiftelser och så har de business. Och deras business, där köper man. Mm. Mm. Sen kan man avyttra så att det ser ut som att man det är stiftelserna som man gör reklam med utåt. Va? För att det är nog många idag som är lite besvikna över att de gick på allt det här pratet om att oljeepoken är förbi. Mm. För några år sedan så var ju oljan nere i halva priset och så sa man nu kommer den inte stiga mera. Ja, just det. Men det har den gjort och nu är den ju tillbaka på över $70. Ja, visst. Så det gör man ju oerhörda pengar på att förstå de här sammanhangen och ha koll på marknaden, energimarknaden och sådär. Det är därför de också har varit väldigt intresserade av det här med, som jag sa, World Future Society. World Future Society är futuristiskt orienterat. Om man vill kontrollera världen så ska man kontrollera dess skeenden. Man ska ha koll på framtiden. Och där utvecklar de mycket tankegångar kring det här, hur man skulle göra det. Och det man såg också det var att om vi kontrollerar framtiden så vet vi vad vi ska investera i och därmed gör vi vinster. Och där hittade vi Al Gore bland annat som användes av det här. Som du beskriver det så en hel del av den strategi som man har haft har varit att skrämmas med saker och ting och sen så har man en lösning som man redan har tänkt ut och som man vill införa. Och en sak som har blivit väldigt populär det är ju tanken på den cirkulära ekonomin. Och du nämnde vid tidigare tillfälle att det här är också någonting som man har hittat på i de här strategiska forumen. Vad innebär det? Alltså det är ju egentligen ett återanvänt begrepp. Va? För cirkulär ekonomi, det kommer till kretsloppsekonomi. Och, det handlar ju då om att ta hand om allting. Att förvalta sina resurser kostnadseffektivt. Va? Är det här någonting som de också har tänkt tankesmedierna? Ja, vi hittade ju Romklubben. Vi pratar om Romklubben, men Romklubben har ganska starka... Ja, för Romklubben är ytterligare ett sånt här forum där de har haft en avgörande... Jag tror att Lars Bern har väl pratat om Romklubben. Ja. Så att, men det är mycket av de idéerna, man hittar mycket i Romklubben. Som är ju en tankesmedja där man har... Men det borde ju tala emot de här globala bolagen. De borde ju ogilla den cirkulära ekonomin för det handlar ju om De vill ju effektivisera sina processer. Ja. Det är väl jättebra för ett stort företag om man kan återanvända. Men det cirkulära ekonomin infattar också är ju att man till exempel... Vi kommer in på andra delar också med så här delningsekonomi och annat. Att vi ska inte förbruka samma, men man ska ju samtidigt göra vinst på det här. Så att det innebär att man då istället hyr ut saker. Man äger inte sina prylar, utan det är ett företag som äger dem och sen så abonnerar man på det. Sådana saker, va? Att man kan göra förtjänst på saker även fast folk äger inte de här. Och sen den cirkulära
ekonomin, ja, då har vi det här kretsloppstänket, men det innefattar också andra delar i det här. För att genomföra den cirkulära ekonomin så måste man också övervaka de olika materialprocesserna. Och det innefattar ju resurser, och det innefattar också människor. Hur vi hanterar den här materialen. Så det är mycket utåt sett så kan det se väldigt attraktivt ut. Det är klart, vi ska inte slösa. Va? Mm. Många tänker väl tillbaka på ett samhälle där vi tog hand om saker. Och till exempel man kunde laga en radioapparat eller en tv och sådär. Man gick bara till någon tekniknisse som tyckte det var kul. Och så höll den där apparaten och gått till. Idag funkar ju inte det, för att det är ju bara kretskort och allting. Och, det går inte att laga grejer. Men det är inte det den här ekonomin innebär, den cirkulära. Utan snarare, om man tittar på vilka som driver den här frågan, så hittar vi också storföretag som Unilever, ja. Philips och andra. För en sak som du nämnde tidigare är ju det att det här har ju ställt krav på att företag måste kunna deklarera innehållet i alla sina beståndsdelar och i alla komponenter och sådana saker. Och det kan komma väldigt stränga krav på innehållet och sånt som är nästan omöjligt för små företag att hänga med i. Så att det är man svårt för de stora också, men de har ju då mycket mer resurser att hantera det för en global marknad. De kan ha en hel avdelning som bara jobbar med den där biten, men någon som är en liten aktör har inte en chans. Nej, så att det här leder ju till att det blir ett övertag för stora företag som kan hantera de här frågorna. There can be only one. För att det är en fråga jag brukar alltid ställa och jag tycker den är fortfarande rolig, för jag har inte hört något svar på den ännu. Det är ju att om det här kretsloppstänkandet är så effektivt och meningsfullt, varför får vi inte betalt för de här plåtlocken vi lämnar till insamlingen? Mm. Eller när vi lägger kompost till... Varför får vi inte betalt för det här som är så värdefullt? Mm. Nej, vi gör ju arbetet. Ja. För det här är ju effektivt för ett företag. Ja. Att vi står för arbetet och vi gör det gratis åt dem. Precis, och är det egentligen då en vinst jämfört med att bara ta upp det ur marken igen? Är det en ekonomi, eller är det här också ett sätt att undvika konkurrens, va? För att det slår ut små bolag som inte klarar av att hålla på? För en större aktör blir det förstås det. De kan ha det tänket. Och det är när man tittar på, jag har speciellt läst en professor i management, en holländare, som har jobbat skrivit åt bland trilateralkommissionen och McKinsey. Han tar upp i sina böcker just det här med hur man miljön som en affärsidé. Mm. Genom att man skapar de här regleringarna så gör det här stora företaget en vinst. Ja. Och man slår ut de här konkurrenterna. Och då miljöskäl är en väldigt bra. Det är väldigt bra att komma med det. Klimatet är lysande affärsidé. Och han har också med rekommendationer om hur man ska närma sig miljöorganisationer för att göra dem till partners i att hitta en gemensam väg. Man skapar win-win. Mm. De vinner ett case och visar upp världen att de har förbättrat miljön. Det här stora företaget levererar sedan en lösning, en produkt som genererar vinst för dem. Mm. Förbudet av glödlampan är ett exempel på det. Bland annat hur man kommer med ersättningsprodukter. Och om man går tillbaka till Marit Paulsson, som ville lyfta de här miljöfrågorna till en EU-nivå, så kan man ju säga att det är ju avsevärt lättare för multinationella företag att hantera det jämfört med att Sverige har egna regler som ju är lättare för svenska företag att följa, men krångla till det för en internationell. Nej, men för nu vi har en internationell marknad. Mm. De globala bolagen, de kinesiska bolagen opererar ju globalt också, så att det är den marknaden vi har. Ja. Och så kanske är livets gång, jag på att säga det, men det får de här effekterna och inte minst det här med att vi skapar en gemensam folkgrupp, och alla såna här idéer får ju enormt stor inverkan för våra liv och för det som händer inom de områdena. Ja.
Det gör det. Det får stora konsekvenser. Väldigt mycket kan bli väldigt negativa konsekvenser. Men jag är övertygad att det kommer inte lyckas, för det är ett hopplöst företag. Mm. Man kan inte göra det. Men man försöker. Mm. Ja, tack för att du ville berätta om de här sakerna. En väldigt spännande sammanställning du har gjort i den här boken. Mm, tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår maillista. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.